Hei, jeg har lyst til å spille inn en liten videohilsen til dere i Sverige. Vi krigar. Det er full krig i våre land. Vi holder på å kjempe. Det er stridsvagner rundt våre mark, rundt våre område her. Just nu jeg befinner meg inne i Betel, og vi har taget imot første flyktninger i går fra Østra Ukraina, fra Kharkiv. Det er mye som ligger på mitt hjerte, som jeg har lyst til å berätta, men jag hoppas att det finns fortfarande internet och jag kan skicka flera videohälsningar. Men så länge jag vill se att det är Herren som är på våran sida. Det är han som ger oss kraft. Det är han som gör oss stark. Jag har upplevt flera gånger de sista dagarna att det är tufft att bli människa. Det är inte lätt. Man blir fylld med känslor man hade inte förut. Det är jobbigt, det är tufft, men vi kommer till att vinna. Herren är med oss och det är han som har full kontroll. När det gäller praktiska saker, ta kontakt med Bertil Sjöström, med Ukrainahjälpen Filippus. Vi har full kontakt. Det finns fortfarande möjlighet att föra över pengar där vi kan skicka pengar till Bertil. Vi håller på att köpa mat, vi håller på att skicka pengar till östra Ukraina, till västra Ukraina, till central Ukraina. Vi håller på att köpa mat medan det är möjligt att få tag i mat. Vi förbereder oss för fullt att ta emot flyktingar. Hos oss, där ryms minst 200 styck. Det som händer nu, alla är på flykt. Alla gränser är fullt med bilar, människor som vill komma ut. Det är minst 4000 bilar på varje gränsövergång. Folk har stått i kö i flera dygn. Det som kommer till att hända, de ska vända och köra tillbaka. Så vi förbereder oss och tar emot de som kan inte komma till Europa. Vi hoppas och ber att kriget, direkta kriget, kommer inte till oss. Men den första dagen av kriget, Lutsk var bombat och det är inte mer än 2 mil från oss. Samma dagen vår lilla son var född. Förresten, han heter Elmir som betyder Guds frid. Och det här namnet har vi bestämt och gett till en pojk när han blev född i 2014. Och vi är tacksam till Herren att han ger oss frid i det här läget. Vi vet inte hur länge vi kommer till att vara tillgänglig på internet eller på mobil. Men så länge det finns, vi vill skicka återkopplingar, vi vill skriva rapporter, skicka bilder. Jag garanterar att all hjälp som kommer från Sverige, pengar, mat, kläder, kommer direkt till folk. Vi har pastorer, vi har församlingar som har berett att ta emot och förmedla grejer vidare. Tack för allt ni gör för vårt land. Vi kommer till att vinna tillsammans. I Jesu Kristi namn. Amen.